älskling, jag är hemma nu. Det är klok. Sista låten på plattan är... Daniel, vad tänker du på när du hör den här? Det här är mina favoritlåtar från Snoop faktiskt. Det är Salem Al-Fakir som spelar den här. Bland annat Tribe Called Quest och typ Salem. Det här kommer vi kalla då sista låten med Snoop på något sätt. Vad hände sen? Liksom inte uttalat. Det var helt underförstått och där känner man så här. Oj, det är bara stått still. Liksom. Musikaliskt och så. Så att, det var ganska odramatiskt slut om det är det du är ute efter den här frågan. Inspirerad av Afrikas vidder, akvarellfärger och julmönster. Och så var det där som jag läste i plattformen. Är det här ord som kan beskriva din musik också, tror du? Till exempel den här. Ja, alltså, kanske inte Afrikas vidder och just pastellfärg. 10-11 år i livet liksom, som formade mig som människa. Så självklart så får det ju härliga det. Det är min design. Man låter. Absolut. Mm-hmm. Och det här med optimist är jag väl också beredd på att hålla med om. Liksom. Att det är en inställning till livet. Det är mer kultur, ska man säga, om man ska använda modetermer. Så att det är inte samma typ av plagg som det är oftast lite mer nedtonat. Så att plaggen som jag bär på scen nu för att tillfället förlänga mitt artisteri. Hur ser en vanlig arbetsplats?